Hej allihopa! Nu tänkte jag visa er hur man kan göra en sån här liten mini-cupcake. Och för att göra den här så behöver ni 24 stycken bruna gummiband, 28 stycken gröna gummiband och 3 stycken röda gummiband. Ni behöver också använda en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi börjar med att vi ska ta bort den här mitten så vi kan vända på den. Så kan vi ta vår krok och så drar vi loss den här stora blå. Så vi kan ta väck den. Och sen så kan vi ta liksom och trycka här på båda sidorna. Så brukar den lossna jättebra. Så, och så tar vi bort den. Vi börjar här, räkna 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Här tar ni då 2 stycken gummiband av den färgen ni vill ha på er muffins. Och sätter där. Tar ni 2 stycken till. Och sätter. Tar ni 2 stycken till. Och den sätter ni här. Dra. Gör ett kryss. Och sätter på igen. Tar vi vår krok. Går ner här igenom. Och tar de 2 här nere. Och drar dem framåt. Gå ner här och ta de 2 och dra fram. Och så trycker vi ner. Sen tar vi 2 stycken och dra rakt över. Och sen för att detta ska hålla ihop så får vi ju ta den här kedjan och dra över den till mitten. Så. Och trycker ner. Sen så. När vi tar ett till. Och ska sätta på de här 3. Och om vi bara sätter så här. Så kommer detta gummibandet bli flöst. Så då så drar vi. Gör kryss. Och sätter. Så det blir dubbelt. Och sätter på de här 3. Sen tar vi 2 stycken. Och sätter. Rakt över. Oj. Så. Dra över denna. Ta kroken. Och ta. Här är 2 uppe och 2 ner. Så då tar man de 2 längst ner. Och dra över. Och tryck ner. Och sen så nu ska vi göra den lite större här. Och då tar vi den färgen vi har på vår frosting. Och jag har ju grön. Eller så. Gör vi den dubbel. Och sätt här. Tar vi en till. Och snurrar den 3 varvs. En. Gör ett kryss. 2. Gör ett kryss. Och 3. Tar vår krok. Och går ner här. Dra bak. Ta det dubbla. Som är här i mitten och det gröna. Så vi inte tar de 2 längst ner. Och dra det framåt dit. Gör samma sak här. Tar vi en grön. Gör den dubbel. Och sätter här nu på de 2. Sen tar vi en grön till. Sätt här. Dra. Gör ett kryss. Sätt där. Dra. Gör ett kryss. Och sätt på. Tar vi vår krok. Går ner här. Förbi. Ta det dubbla. Här nere. Och dra det framåt. Sen så tar ni. Denna färgen ni har på muffinsen. Gör den dubbel. Och sätt på de 3. Här i mitten. Sen tar vi 2 gröna. Och sätter här. 2 bruna. 2 gröna. 2 bruna. Och 2 gröna. Tar vi detta här i mitten. Och drar det i mitten. Sen får vi ta vår krok. Och ta den här kedjan. Och dra över. Samma sak här. Ta kedjan.
och dröv. Sen tar vi de två längst under och dröv. Och det är bara på de tre här i mitten. För om ni ser här, så här är ju två upp och två ner, men här är ju bara två upp och inga nere. Så då kan man ju inte ta det. Så därför gör man bara här i mitten. Så trycker vi ner. Sen så tar vi en grön och sätter på alla fem. Och så tar vi två gröna på varje. Så, dra över denna gröna. Ta kroken och ta de två längst under och dra över. Så, och så trycker vi ner. Och sen nu så ska vi göra den lite mindre. Så då tar vi de två gröna hit och de två gröna hit. Sen tar vi de två längst under och röva. Samma sak på denna sidan. De två gröna dit och de två gröna dit. Ta de två längst under och röva. Sen tar vi en grön. Gör en dubbel. Och sätt på de tre. Sen en grön till. Eller två gröna menar jag. Två gröna rakt över. Dra över denna gröna. Ta kroken och ta de två längst under och dra över. Så. Och så ska vi göra det mindre igen. Så då tar vi de två gröna dit och de två gröna dit. Ta de två längst under och dra över. Sen tar vi de två gröna dit och de två gröna dit. Ta de två längst under och dra över. Sen tar vi två röda menar jag. Två röda. Och sätta rakt över. Ta de här gröna och dra över. Så de två längst under. Sen tar vi de två röda över hit. Ta ner kroken här. Och ta den sista röda. Sätt den här på kroken. Dra upp. Ta här bak. Och så tar ni här bak och dra över. Och fäst. Så kan ni ta loss den. Och sen så kan ni gömma den här röda. Då kan man göra så här. Och sen så kan man ta här. Och så. Bara. Sätt den här runt så här. Så. Nu har ni ju fått lära er hur man gör den här lilla minicupcaken. Och dagens fråga kommer från Sofia Jansson som undrar, vad är det bästa med Lumbens? I love you so much. Tack så mycket. Och det bästa är, vad är det bästa med Lumbens? Alltså, jag älskar verkligen Lumbens. Så att det bästa med det är att jag tycker om det så mycket. Alltså jag kan sitta en hel dag och bara looma. Det har jag gjort idag. Det är liksom mörkt utanför fönstret. Och jag bara är det i morse. Jag har pausat och ätit. Ja, jag har bara pausat och ätit. Sen har jag liksom suttit och lomat. Men jag tycker det är jätteroligt att hitta på egna mönster. Som jag gör nu. Det är liksom att då får jag först sitta och tänka ut hur jag ska göra. Och sen ska jag liksom komma på. Vad funkar det här och så här. Men det är väl att hitta på egna mönster som är det bästa med Lumbens, tror jag. För det är jätteroligt. Jag hoppas i alla fall att ni har haft ett bra år. Och att
ni har haft det kul här på min kanal också detta året. Och jag har också haft ett jättebra år. Vi ses i nästa år. Ha ett bra liv på er och gott nytt år!